1410, graferna till ekohunderna i ett ekohundsystem är ritade i figuren. Som ni ser har figuren där. Med samma lösning med hjälp av figuren eh, kontrollerar om din lösning i är exakt eller approximativ. Eh, jag har återskapat den här. Eh, som ni ser, är röda, röd linje och den blå linje. Och det är jättesvårt att se. Så kan det vara. Om det är jättesvårt att se, kan det vara att det blir approximativt då. Så jag kan skriva, skriva 1,3 där och 1,5 där och 1,6 där. 1,3 där. Men om, om ni ser här, jag ska försöka och jag kan göra dem till större. Så ser ni att, åh, det är lite 1,2 kanske och 1,7 kanske där. Om vi tittar. Jag ska göra ännu mer. Så ser ni ännu bättre där. Alltså det är före 1,5 i alla fall. Det är nästan mellan 1 och 1,5 och precis ovanför 1,5 där på y-värde. Men om jag prikar den så ser jag att det är 1,2x och 1,6r. Så om ni har svarat 1,3 då är det approximativ. Och 1,6, 1,3 och 1,6 är det approximativ. Eller 1,2 1,7. Det är approximativ. Men om ni har svarat 1,2 och 1,6 då får ni exakt lösning. Som ni ser här i den har vi uh, GeoGebra-grafen som jag har gjort. Det är den som är bra med GeoGebra. Sätter man i den och kan, man kan ändra Ännu mer så det är lättare att till exempel. kan ändra den här. Jag tycker att det är smidigt.